God morgon allesammans och välkomna. Har ni tänkt på vilken tur vi har? Ni är på Bebo och Belocks vårkonferens och våren kom för 2 dagar sedan. I alla fall här i Stockholm. Om den inte hade kommit så hade vi gått vilse allihopa, för man kan ju inte vara på vårkonferens om det inte är vår. Så vilken otrolig tur vi har. Välkomna hit, vi ska få en spännande dag tillsammans och prata om det som händer inom Bebo och Belock-nätverken och annat inom energivärlden. Jag heter Agneta Persson och jag känner många av er sedan tidigare. Men många av er vet kanske inte att jag numera inte jobbar på VSP. Jag har det som någon sorts Agneta Persson VSP. Det är någon sorts del av mitt namn. Men jag bytte jobb häromdagen och jag jobbar numera på ett företag som heter Enfysis. Och Enfysis är ett litet företag som växer, som har kärnverksamhet i hållbarhet och cirkulär ekonomi. Vi finns på några olika delar i världen och vi är idag 220 personer. Och vi jobbar med en massa stora kunder med hållbarhet och energi och cirkulär ekonomi. Så här ser programmet ut för idag. Jag ska moderera er i det här. Vi har först en inledning som jag ska prata lite om möjligheter, nytta och potential. Sen kommer en framtidsspaning för Bebo Belock av Thomas Berggren, vår seniora rådgivare från Energimyndigheten. Efter det så blir det resultat från nätverken och nyttan för medlemmarna med erfarenhetsutbyte, kravspecifikationer med mera. Och då är det Per-Erik Nilsson och Lennart Livenhjelm som pratar om Belock och Göran Werner och Mattias Wester som pratar från Bebo. Sen kommer vi ha en presentation från Emma Karlsson som hjälper till med koordineringen av Bebo, som pratar om värdet av den sparade kilowattimmen. Sen får ni tillfälle att mingla och prata med varandra. Och sen efter det så kommer Åsa Wahlström att prata om totalmetodikmetoden ur ett internationellt perspektiv. Och vi kommer att få höra från Saga Hellberg om byggherrarnas beställarkompetens och kunskapsspridning. Och vi kommer också få höra från Robert Johannesson på Boverket om de nya förslagen till BBR. Och sen kommer vi slutligen prata om byggbranschens syn på nära noll energikraven. Och då är det Maria Brogren som kommer att berätta om det. Och Maria är energi- och miljöchef på Sveriges byggindustrier. Och sen äter vi lunch och på eftermiddagen är det parallella sessioner med Bebo och Belock. Men nu kör vi förmiddagen här. Det händer ganska mycket på den internationella energiscenen. I den senaste Global Energy Report som International Energy Outlook gick ut med, så kom det fram att andelen förnybar energi ökar. Det var också så att den globala energiintensiteten har minskat med 14% under perioden 2000 till 2015. Och det är ju jätteglädjande. Det är ju fantastiskt att vi faktiskt använder energin effektivare globalt sett. Och investeringarna i energieffektivisering har ökat, slår IEA också fast. Och globalt så har vi ett avtal om minskade koldioxidutsläpp från Paris 2015 som många länder har skrivit under. Och vi ska hålla oss väl under 2 grader. Så det finns ganska mycket att glädjas åt. Men utvecklingen går för långsamt. I samma rapport så visade IEA att energiintensiteten minskade med 1,8% förra året. Men vi behöver minst 2,6% om vi ska nå målen i Parisavtalet med att vi ska ligga väl under 2 grader. Och det är möjligt att nå det. För om alla investerade i best available technology så skulle vi minska energianvändningen eller energiintensiteten med 14% per år. Sug på den. Vi skulle kunna minska med 14% per år om vi bara använde bästa möjliga teknik hela tiden. Då skulle vi komma extremt långt. Och Bebo Belock gör skillnad och gör sin del i det här arbetet. För tack vare Bebo Belock så kommer vi längre än genomsnittet i energieffektiviseringen. Och det har vi visat i flera utredningar tidigare och en utvärdering av Bebo och Belock. Så i Bebos och Belocks arbete så ingår att förändra världen varje dag. Och det tycker jag är väldigt spännande och glädjande att veta.
Hur är det då med möjligheterna och nyttan och potentialen? Ja, vi har ju vårt Parisavtal som jag sa, men det finns ju också hoten med en man som vill ta och montera ner allting. Lyckligtvis så lyckas han inte så särskilt väl med en del av de intentionerna i alla fall. Och det finns, som ni ser här i mitten, utredningar kring mervärdena av energieffektivisering. Det pågår ganska mycket arbete på olika nivåer om mervärdena med energieffektivisering. Och den här bilden här i mitten är en beräkning som är gjord. Det här är faktiskt en beräkning som är gjord av Copenhagen Economics, där de har satt värde på vad energieffektivisering bebyggelsen leder till. Och det ger stor inverkan ur ett svenskt perspektiv med energianvändning, med hälsoeffekter, till viss del relativt stor reducering av koldioxidutsläpp, relativt stor inflytande på förnybart och security of supply. Men däremot ökad ekonomisk aktivitet kunde de inte hitta. När det gäller hur vi använder energin så påverkas vi hela tiden av vad som händer runt omkring i världen. Och vi har fyra globala trender som är megatrender som påverkar oss hela tiden. Och som påverkar oss både på sätt som vi tänker och sätt som vi inte tänker. De här fyra megatrenderna är urbaniseringen. Ja, den är väl inte ny, det är väl ingen trend. Jo, men den fortsätter, och trenden är att den fortsätter ännu starkare. Vi har en globalisering, ja, det är inte heller särskilt nytt, men den fortsätter. Och förändringen i globaliseringen är att vi nu ser mycket mer både globalt och lokalt. Förut såg vi bara en global rörelse, men vi ser nu att man får en motrörelse, att det händer mycket mer lokalt, vilket också har gjort att städerna är mer betydelsefulla nu än vad kanske nationerna är när det gäller att jobba med energieffektivisering och när det gäller att jobba med hållbar energi. Vi har en teknikutveckling och digitalisering, och den betyder extremt mycket för energi. När vi pratar mycket om smarta städer och smarta apparater och allt ska vara smart. Och det är ju superbra. Men det är inte nödvändigtvis så att det är hållbart bara för att det är smart. Att vara hållbar är alltid smart, men att tillföra smart teknik är inte alltid hållbart. Därför att det kan vara extra resurser som inte tillför värde. Och det tycker jag är viktigt att man håller i minne. Annars kommer vi bara öka både energianvändningen och resursanvändningen i övrigt. Och sen den fjärde megatrenden, det är bättre hälsa och längre liv. Vi lever längre, och det innebär ju naturligtvis att vi använder mera resurser också eftersom vi lever under en längre period. En annan sak som tar allt större plats och som påverkar allt mer och som kommer in i allt arbete, det är hållbarhetsagendan, FN:s hållbarhetsagenda med de 17 globala målen för 2030. Och där ser vi att det finns ett enormt systemperspektiv i det, hur saker och ting faktiskt interagerar och att det finns synergieffekter. Och en analys som vi gjorde, jag och några av mina gamla kollegor på VSP, visade att om vi ökar energieffektiviseringen så är det lättare att nå alla 17 målen. Så fortsätt att energieffektivisera, för det kommer påverka världen på många sätt. Och i samma anda så kommer vi in i det här med diskussionerna om mervärden. Vi har pratat jättelänge, vi har jobbat jättelänge med energieffektivisering och kilowattimmar minskade. Vi har pratat hur mycket pengar det minskar och i budgetar och sådär. Och vi har sagt att det finns mervärden, men vi har inte riktigt kommit till skott med att visa dem. Nu för ett par år sedan så gick IEA ut med en rapport, Capturing the Multiple Benefits of Energy, där de visade på 15 olika kategorier av förbättringar och mervärden för energieffektivisering. Och de här kategorierna var högt och lågt, och de var på individuell nivå, de var på nationell nivå, de var på samhällsglobal nivå. Och nu har jag och några kollegor, VSP-kollegor, tagit fram en modell åt Energimyndigheten för att vi ska kunna visualisera de här mervärdena. Och då bygger vi på ett verktyg som kallades Orbis, som är ett hjul så här, som vi delat in i de här 15 olika kategorierna som IEA hade identifierat. Och så kör vi med trafiksignal, det vill säga grönt så är det positivt, förbättrat. Gult så är det neutralt, det händer ingenting.
rött så är det försämrat negativt. Och om det är grått, ja då var det ingen påverkan i just det här området. Och de här olika kategorierna då. Det är till exempel tillgångars värdeökning, makroekonomisk påverkan, disponibla inkomster, resurshantering och arbetsmarknad och energisäkerhet. Vi delade in den här modellen när vi började i fyra delar. En som är individuell, som kan vara antingen jag som person eller mitt företag. En som är lokal, som är kommunen. En som är nationell och en nivå som är global. Och så gjorde vi då den här modellen. Och så testade vi det på ett antal olika projekt. Sen gick vi vidare i en etapp två och diskuterade vad ska vi ha den här modellen till. För man kan ju ta fram modeller för allt möjligt. Och Energimyndigheten ville att vi skulle ta fram en modell för offentlig sektor som kan jämföra sina olika satsningar och sina projekt. Och då gjorde vi det och då kom vi fram till att det var ganska komplicerat med fyra nivåer. För det är massa frågor inom varje så här liten sektor. Så vi bestämde oss för att skippa den globala nivån i den här nya modellen. Så vi har alltså bara lokal, individuell, lokal och nationell nivå. Och så har vi utvecklat frågebatteriet mer och det ska vara tydligt och enkelt att kunna använda den. Och sen har vi för svensk räkning sett att det är två av de här 15 kategorierna som inte har så stor påverkan i Sverige. Och då valde vi att lämna dem därhän i det här läget för att modellen ska vara så enkel och praktisk som möjligt att använda. Och de två är fattigdomsbekämpning och makroekonomisk påverkan. Vi har inga monetära värden här, så vi har inte räknat att de här förbättrade värdets tillgångar, det har vi inte beräknat i några pengar, eller säkerhet i energileverans och så har vi inte heller lagt in några pengar, utan det ligger i nästa etapp av projektet att vi kanske ska försöka göra det. Så den här modellen använder vi nu och värderar för att visa och se, och får man kanske så här många gröna och så ett rött här borta, då kan man ju värdera och se, jaha, det här röda, är det värt att avstå från projektet när vi fick ett rött värde, eller överväger alla de andra gröna? Och det är ett sätt att visualisera var alla mervärdena kommer någonstans och var de tillfaller, om de tillfaller på nationell och samhällelig nivå eller om de tillfaller på lokal nivå eller på individuell nivå, så att man kan ta så kloka beslut som möjligt. Och den här modellen har vi också använt. Emma och Kajsa har använt den för att värdera några av projekten som ni kommer att höra om idag. Så ni kommer att få se prov på den mera. Och den som skulle vilja använda modellen kan gå in på Energimyndighetens hemsida och ladda ner den och själv köra. Och det finns instruktioner hur man ska göra.